Rasmus vill jag ha en frågestund igår. Frågestund? Ja. På Instagram? På Instagram. Ja. Har ni fått några frågor? Ja, men vi har fått lite frågor. En fråga är ju, när bygger ni en bil åt Joakim Lundell? Jo. Men jag känner så här, han får väl höra av sig om han vill ha någonting gjort. Han får ju leka klart med sina Lamborghinis. Jag känner också det. Annars får vi byta kaross på hans Lamborghini. Vi kanske kan skicka ut en liten sån här, ska vi byta kaross? Han ska åka en liten gammal kaross utvändigt. Fan vad kul. Då skulle inte så mycket folk störa heller på honom. Nej, det tror jag inte heller. Nej. Han skulle bli liksom en i mängden. Ja. Ja, men det är väl svaret på den. Är det lätt att få ut kundvagnbucklor på en bildörr? Kundvagn? Ja. Nej, men det finns ju väldigt, det är ett konstnärligt ämne det där. Alltså, de går ju runt med små pinnar och justerar ut. Vissa är ju superduktiga på det där. Ja, men det finns ju någon kille som typ kallas för en buckelteknik. Ja, kanske. Finns det ju något företag som heter. Stamp removal, va? Ja. Ja. Nej, det finns några stycken, undrar om man ska söka på. Ja, exakt. Men sen så har vi ju lite frågor om våran förra lackerare. Den unga killen. Vi var ju ändå... Hallå! Vi var ju ändå duktiga. Hej! Nej, det är lugnt. Alltså vi var ju... Nu kom DHL med lite grejer också. Ja. Nej, men vi var ju sjukt duktiga och skicka ut material från lacken. Skicka ut material? Från lacken. Ja. Alltså att Maximilian fick förklara och sånt där. Ja, precis. Han slutade ju en månad innan Elmia. Den sista bilen han var med och hjälpte, det var väl MK1-an, tror jag. Ja, men precis. Och den fick vi tillbaka igår. Exakt. Jag tror han slutade här för att han var intresserad. Han ville göra något annat och köra lastmaskin. Någonting, så att, det var jättesynd att bli av med han. Det var jättefan, men... Ja, men å andra sidan så ska man komma ihåg att ett, vi är egentligen en vanlig verksamhet. Mm. Två, lackeringen har ju en otroligt hög press på sig. Ja, exakt. Vi ställer höga krav på våran lackering. Precis. Men det man saknar han är att diskutera och prata i bloggarna. Ja, precis. För han var ju jätteduktig på att prata. Ja, men precis. Superbra. Exakt. Ja. Men som sagt, nu har vi nämnt det, han slutade och det är inga konstigheter. Nej. Inte för oss. Nej. Han är en saknad karaktär och det är han även för oss. Ja. En saknad karaktär. Ja. Men hur som helst så har jag fått tillbaka MK1-an. Du hade ett hemligt möte igår. Ja, hemligt möte. Ett nytt hemligt bygge. Så det blir jättekul. Så att, nej, men nu har vi full gas igen. Exakt. Så... Men det är lite, de har ju åkt 500 mil med den här bilen. Så att den här bilen är ju också en gammal kaross på en ny bil. Så det är en 2018 Ford Fiesta under den här. Och hon är jättenöjd. Hon har ju åkt som att det skulle vara en ny bil, tänkte jag säga. Men den går ju som en ny bil. De hade tävlat när de åkte hit igår kväll. Så de var superglada när de kom in stampade så här. Och det är ju svinkul att vi är på G med ännu ett bygge efter Supran. Ja. Man kanske kan skicka ut det som en liten sån här, vad tror ni att vi kommer ha med oss? Vad är det på gång? Vad är det på gång? Mm. För det är lite roligt. Jag tycker ändå att våra följare är väldigt bra på att gissa. Mm. Exakt. Vi har en Fiesta här, vi har Supran ute i lacken. Mm. När man tänker på Fast and Furious-filmerna... Ja, fast nu var det väl lite för enkelt. Okay. Men beepa det där då. Ja, sorry. Okej, okay, rest my jättebra, case. Jättebra. Men nej, men som sagt, nu ska jag se över hela chassit, hela byggnationen. De har åkt så pass många mil i bilen. Och det, visst, absolut, det har hänt lite grejer på bilen. Och lacken har jag lite defekter på, men jag ska fixa till det. Så att det... Det är lite små grejer. Som sagt, om man bygger om en sån här bil så blir det som sagt lite barnsjukdomar. Och det är otroligt mycket. Vi har bytt och bryt i varenda hörn och bytt varenda skruv på den här bilen. Så att det är bra att nu har de fått åka den. Så det är som folk som bygger hus. Ja. Det tredje huset de bygger, det är bra. Ja. Och det är så här, det tredje året de åker i sina nybyggda bilar, det blir bra. Ja, men exakt. Ja, men så är det ju. Ja. Och grejen är barnsjukdomar, det är ju svårt att komma ifrån. Ja, det är det. Absolut.
på stereoväckningen. Nej, det är ju min bil. Jag vill ha stereobil. Jag vill väl också ha ljud med andra ljud. Mm. Åh, fan, runt i öronen nu. Min pappa, han sa så här, lycka till då. Så alltså gick han. Och jag tror att han i sin värld tänkte så här, oj vad hon kommer att fråga. Sen fick jag ut båda stolarna, helt själv. Så när han kommer och ser det, då blev han lite imponerad. Datakillen. Jag försöker få lite ordning på en Schager. Nej, det är ingen Schager. Det här är en Roadrunner. Mopar-produkt i alla fall. Ja, de är svåra de. Kunden har köpt in jättemycket... Ja, oh, förlåt. Jag trodde du pillade mig. Du var inte så rolig som bytte. Nej. Men så såg det så intressant ut när det var en liten limkille här. Mm, lim. Smältkille. En smältkille? Mm. Coolt. Det här går i alla fall fortare än att limma. Eller köpa en ny 3D-printer som är större. Ja. Den där lilla... Vad heter det där? Vad heter det där verktyget? Vilket? Lödkorv? Vad sa du? Lödkorv. Lödkorv? Kolv. Jaha. Det är... Lödpenna då? Ja, om det känns bättre. Ja, lödpenna. Lödkorv. Korv. Det är ingen korv, det lovar. Nej, det är ju en lite liten. Det är en bra skrivare, men en lite liten om man håller på att bygga bilar tydligen. Så då får man hålla på så här och skarva. Jo, jo, men problemet är att det är storleken på bilen där fället. Ska jag jobba med leksaksbil? Ja. Mm. Ja, det skulle vi ha gjort. Steven, vad sa du? Vad jag håller på med? Behöver du glasögon? Nej, det är så in i helsike massa delar som kunden har köpt in. Och jag tar ju kort på allt. Du sitter väldigt nära, det var mest. Jaha, ja, men nu ser jag inte vad det är för bilder. Nej, jag ska, jag ser att det är lite. Så att alla de här klipsen som kunden har köpt in, då kan jag få lite hum om vad som är nytt och vad som är begagnat på en helhet på typ. Det här är ju Freemode. Freeform. Freeform heter den här jävla appen. Native Apple. Ja, den är en original app. Ja. Freeform. Då kan man kasta in bilder så här. Så kan man ta pennan och så kan man rita att den här ska byggas om. Den här delen, den ska byggas om. Den här, åh jäklar, stöda på den här. Så. Den här delen, den ska byggas om. Byggas om. Och sen kan jag bjuda in massa folk till den här. Så kan vi redigera ihop och se ihop. Och precis. Så de här sömlösa nätterna, då kan jag sitta och rita. Då kan Max också sitta och fundera på någonting annat här borta. Samtidigt. Så att... Men du kan bli lite sur om någon går in och pillar lite för mycket, eller? Nej, absolut inte. Allt det här går jag runt med att ha i huvudet, vanligtvis. Så det här appen är klippt och skuren till mig. Damp på ett papper. Ja, damp på ett papper. Det händer jättemycket. Och sen lite så här, hur bilen, lite inspirationsbilder. Så att... Nej, det här är... Det blir superbra. Ska vi våga prova den här då? Mm, vi går och kollar den där. Ja, jag har förlängt den här 11 mm. Det är inte säkert att den passar någonstans nu. Otroligt fin färg! Det är ju färgen på bilen. Ja. Nu drar vi. Inte så det glappar. Nej, han ska in lite till. Oj, här var jag ju. Inte generös. Men om du ser så passar han ju. Nu är det ju rätt längd på den. Det var bara det att jag hade kanske inte behövt tagit alla millimeter. Jag hade kunnat bruta på någon.
Det har blivit några prototyper. Men nu är det nog final design här. Och den passar. Så nu ska det väl egentligen bara printas i rätt material. Och sen ska det lockas här så man inte ser. Det är lite svårt att se för det är lite mörkt, men om man inte ser in så är det inte skitbrutet från hjul ut på skärmen. Men det är ju det är ingenting som förändrar passformen. Fan vilken cool detalj. Och sen blir det ju tvärtom då. Bilen är ju turkos, så de här ska ju vara någon kontrast, svarta kanske eller jag vet inte. Det får se vad Steven och kunden säger. Men... Klivel. Men du visade ju med han igår. Evil Knivel. Ja, men jag skulle säga Evil Knivel. Evil Kanelknivel. Skåpe. Varför pratar vi om Evil Knivel? Jo, men för att jag och... vart är Krille? Jag och Krille fick en idé här att han är lite Harley-kille. Nu ska jag försöka fjäska in att lägga ett tema på verktygskåpet. Då ska vi ta den här stuntmannen som flyger massa över. Han gjorde det i alla fall. Han gjorde, han dog i en jävla olycka. Mm. Så att vi tog lite tema på verktygskåpet. Vad tänkte du på nu? Men jag såg och tänkte på igår. Steven bara så här, han var så nöjd. Vi stod och plockade i skåpet och bara... Ja, men du vet vem Evil Knievel är. Han var så jävla nöjd över att han visste. Och nu bara så här, åh fan. Evil Knievel eller vad han heter. Heter han Evil Knievel? Idag lät du så himla osäker. Men idag är jag osäker på allting. Idag är en sån dag för mig. Ja, men det är okej att ha såna dagar. Ja. Skåpet? Ja. Vad där vi var. Nej, men det är inte klart än. Det ska på. Jag skriver ut lite såna här provisoriska lappar och sådär. Så att... Han är jätteduktig på pinstripa och göra pinstriping, så han ska lägga en touch på skåpet. Sen har han gjort Gerds i bladguld där uppe. Så att det var ju, visst filmar du den kvällen nu när du håller på med din Porsche? Jag tog en bild. Jaha, ja, men du får ju lägga in bilden när han håller på. Ja, jag vet. Men vet ni vad jag är så jäkla glad över? Mm. Att vi har en pinstriper anställd. Mm. Som också är billackerare, som också är tatuerare, ska tilläggas. Exakt. Han är så mycket, våran Krille. Ja, nej, han är grym. Jäkla duktig han är. Så att det blir superskoj. Och sen så kommer ju en till lackerare också. Så att nu kommer det bli lite drag. Vi har jättemycket frågor om lackering. Ja. Och jag vissa dagar... Hinner inte med och jag skulle bara kunna stänga igen den här dörren för en månad sedan. Exakt. Jag hatar lackering då. Nej, men... Nej, men jag... Men därför så tänker jag så här, vi har ju haft en tjej som heter... Jag tänker så här, nu spoilar jag det här. Ja, gör det. Men jag känner att vi måste ändå så här, trycka på med att det kommer en tjej som heter Amanda hit. Mm. Ungefär början av november. Mm. Som kommer hit och ska jobba med Krille. Så för första gången i liksom historien så ska vi ha två lackerare som är heltidsanställda. Mm. Och som också ska försöka driva liksom lackeringen själva. Ja. Med stöttning av dig. Exakt. Men vi har ju haft Amanda här och provjobbat. Krille har varit här i lite mer än en månad. Mm.
Och de har ju fått testa att arbeta ihop och det funkar skitbra. Och hon är en så sjukt härlig person som jag tror att tittarna också kommer gilla. Ja. Och jag tänker att hon har ganska stora skor att fylla efter våran förra lackerare som var duktig på att förklara och sånt. Men jag tror att hon kommer göra det galant. Galant, absolut. Så här, no, ingen press. Nej. Krille, våran lackerare, han är ju otroligt duktig på att producera och måla och göra grejer som vi ber honom. Ja. Men han är ju lite försynt. Mm. Och det är ju inte liksom nej, men fel att vara där. Det är ju så. De som sitter på riktigt duktig kunskap. De är lite för, och de vågar inte berätta hur man ska gå tillväga och sådär. Så att de här som ska stå och glänsa och låt dem skryta för fan. men vi hoppas att Amanda får ta tag i det här och pusha så, upp våra tittare så att de Amanda, blir med. Vi måste ändå säga, jag tror att Amanda båda två. Ja, absolut. Det tror jag. Ja. Nej, det här kommer bli jättebra. Ja, men han håller på med Supran här ute. Ja, Supran är full körning på. Det är schablonerna vi väntar på. Det var ju ett större projekt än vad de tänkte sig nästan, tror jag. Det är jättemycket rensning på de här schablonerna, det vet vi också. Vi gick ut med en fråga på Instagram och sökte efter någon som kunde lösa schablonen åt oss. Ja. Och vi hittade på en kille, vart var han ifrån? Ja. Uddevalla, va? Uddevalla, ja. Så att vi kommer väl få droppa namnet på företaget när vi får schablonerna. Så kan vi göra. För jag vet inte vad de heter. Ja, nej men absolut. Och så böt jag huv. Vi la ju ut... vilket land skulle vi köpa den här huven ifrån? Förenade Arabemiraten. Ja. Hade en ny huv. Det var en desperation. För det här är huven som var med i filmen. TRD-huv med just de här hålen. Det är väldigt viktigt. Hallå Krille! Hej Krille! Jag har saknat dig här nu. Nej, så vi böt den huven mot en kille här i Sverige. Så han fick våran originalhuv. Eller det var väl inte en originalhuv, det var en sån här... Ja, det var lite värre huv det också. Och han ville ha en sån huv och vi ville ha den här huven, så då böt vi jämt. Det är ju så här, det är också så här, för fan, man kan tycka vad man vill om sociala medier, men när man använder sociala medier rätt så funkar de ju sjukt bra. För att den dagen som vi sa så här, nu har vi inte tid att vänta längre, vi måste beställa en huv. Den liksom sista kvällen, då hörde den här killen av sig om huven. Ja. För du hade lagt ut den på någon köp- och säljsida. Nej, det var en sån här Supra-sida som Supra-sida. Finns. Ja. Att vi behövde en huv. Så det var galet bra. Så att det är en kolfiberhuv då som är, ja, den är jättedåligt gjuten. Så att vi har passat in och så att den passar på bilen. Och de var ju ingen bättre original. De var väldigt dåligt passform på dem. Så att det här blir ett strå till. Och det har kunden beställt. Kunden har beställt att det ska vara högklass på lackeringar och springor. Så att då är det bara rätta sig ledigt att Krille får jobba. Och visa vad han kan att den här kommer att bli hur fin som helst. Precis. Men vad gör Krille nu då? Han blandar gul färg. Gul färg? Han ska nog måla laddarna. Ska vi gå in och fråga vad han gör då? Han har roll på sig. Titt på våran Krille. Fråga han om det är favoritjobb jag tar åt mig. Är det ditt favoritjobb som du håller på med nu? Absolut. Gula laddare. Ja. Men det är ju typiskt oss. Men det är också sånt som jag tänker säga. Det kommer ju gå så mycket bättre när Amanda kommer. Jaha. Då kan vi ju sätta hon på det. Ja, precis. Nej. Kolla våran Krille. Mm. Så jag löser det. Ja. Jag fixar det. Hur skulle du säga att Evil Knievel... Säger man Evil... Evil Knievel. Evil Knievel. Knievel. Hur han var, eller vad tänkte du säga? Nej, men hur man... Alltså, ja, han var trevlig. Han var väl trevlig. Nej, men jag tänkte sen när vi sökte på grund av stavet Knievel. Ja, ja. Och du sa kanelbulle till slut. Det är samma. Ja, det är samma. Evil kanelbulle. Han flyger högt ändå. Vad är det där för något?
Ingen kan gissa vad det här är. Nej. Nej, men det är till 64 på kuppen. Jaha. Det är till stötfången. Det är fan perfekt. Vi hade ju ett Proforger på ett möte för det är några veckor sedan. Om deras online-verktyg för att rita och beställa delar. Mm. Och nu har de släppt det online. Det är deras första version, så det kan väl finnas någon bugg kvar. Men det är liksom från hela vägen från att rita upp en del och beställa den i ett verktyg finns ute nu på nätet. Och leverans inom 24 timmar. Så att det är jätteenkelt. Man går på Proforgers hemsida, skapa del. Sen kommer man här. Kan man börja med att välja material. Har de allt ifrån 1 mm vanligt svart stål, de har korten, de har rostfritt. Så då tänkte jag att Emil skulle få prova att rita upp en del av den här flansen som prov på hur verktyget fungerar. Ja. Så kan jag börja med form. Och då vill jag ha en fyrkant nu då. Ja. Och så en bredd och en höjd. Och då tar vi bredden här då. Ja, 85. 85. Skriver vi in det. Och en höjd. Då mäter vi här. 55. 55. Skapa. Så. Och då får man då formen och så får man en liten förhandsvisning på hur delen kommer att se ut. Så nästa steg i det här, nu kanske du vill ha en radie här. Så om du markerar delen, bara trycker på den. Nu kan du välja hörnradie på alla hörn. Eller så kan du trycka på ett hörn då, om du vill ha en radie i varje. Men om du sätter 5 mm där. Och enter. Så. Då fick vi en liten radie. Ja, precis. Så nu, det är ju väldigt lätt att se på den här förhandsvisningen hur det blir. Ja. Så om du vill ha ett avlångt hål på det här viset då, så kan du göra ett fyrkantigt hål, 30 gånger 50 kan vi säga. Så 50 bred. 50 gånger 30. Skapa i centrum. Och då klickar den fast i centrum. Och så får du mått från ytterkant och så här som du vill. Nu om du trycker på den här delen bara, så kan du sätta en hörnradie. Om du sätter en jättehög nu, skriv 100. Så oavsett hur mycket du rör den här nu, så kommer ju de här sidorna att vara så mycket radie det går. Ja. Och sen kan du göra fyra, vi kan ju börja med ett hår då. Skriv in 10 här. 10. Skapa. Då har vi det här. Ja, och så drar du in dig i ett hörn där. Nu har du ju från centrum till ytterkant. Ja. Alla de måtten. Och om du släpper den där nu, så kan du, om du trycker en gång. Nu kan du markera, så kan du sätta, du kan skriva 10, 10 om du vill ha. Okej. Så du slipper. Ja, på dem där, man klickar på dem. Ja, alltså. Precis. Smidigt. Så vi kan ju sätta 8, 8 på båda då, så att det blir. Och så kan du kopiera. Får den till, så drar du den bara. Och då bara för att du har satt ett mått på den här ledden, så tar han hänsyn till det när han snapper. Så om du släpper han där och så sätter du 8 på den där. Nu om du kopierar och drar den bort. Då blir det. Då tar han hänsyn till den nedre. Och hjälper dig att få den 8 ifrån där. Precis. Nu kan du ha en specifik radie i ett hörn om du vill. Så vi kan ta det där ytterhörnet till exempel, om du markerar det. Där. Igen. Där. Så kan du ta 1 mm där då. Och enter. Då ser du, då har vi ett spetsigt hörn med 1 mm radie, som de andra är 5. Så, nu är ju den här färdig. Ja, vad fan gör vi för att skicka den då? Kundvagn. Så, här har du. Och pris och allting. Ja, men vi kan ju visa det där då. Så här ser det ut. Så kan du ändra till 5 stycken likadana där då, om du vill. Ja. Så skapar man ett konto och trycker på beställ, så kommer det postlådan. Okej, det blir billigare om man väljer fler också. Mm. Så nu, jag menar alla enkla delar. Du var ju inne och pratade om den här
pedal, det ska ju ha aluminium över pedalerna. Ja. En sån grej kan ju du rita själv och beställa själv egentligen. Det behöver ju inte du malla av och sen gå in till mig för att jag ska rita upp den. Det går ju lika fort att rita den som att göra en ritning på papper. Precis. För här får man ju alla måtten på en gång. Så det går ju bara ett ut då. Och malla på papper. Fränt. Smidigt. De här tar man bort. Det här ska det. Det är ett barnlås. Det är ett barnlås. Vad försöker vi med egentligen? Få lite ordning och reda verktyg. Vi har investerat lite nya verktyg. Och Max kommer inte in. Ska hoppa nu. Han har datafingrar. Tycker någon att Max spenderar väldigt mycket tid framför datorn just nu? Jag. Ja. Men det är jag som sätter också. Det är du också som sätter han där, så att jag vet inte riktigt hur vad har vi för lösning på problemet? Men exakt, lösningen är att vi behöver en ny datorkille. Jävlar vad annorlunda han ska ha. Nej, men ja, det här måste vi ju fråga vloggen. Fråga vloggen. Fråga vloggen. Vi behöver en kille som kan klippa och filma lite här inne. Klippa och filma? Ja, men det som vi har pratat om, det är att hur vi ska göra med vloggen. Vi vill ju verkligen förbättra på alla sätt och vis. Men vi har ju häcken fulla. Och vi sätter vloggen i sista hand hela tiden. Och det är inte kul. Det är inte roligt alls. Inte framförallt att vi inte tittar. För de har ju också fattat att vi har enormt mycket i vår last. Och vi har fruktansvärt en vlogg. Och vi vill inte bara stänga ner den heller. Nej. Så att vårt förslag, vi har ju lagt ett förslag och det är att släppa vlogg varannan vecka. För att kunna släppa bättre material. Och där Max kanske inte behöver jobba ihjäl sig. Och kanske hinner... Jag får mindre, ja. Nej, men absolut. Men att vi hinner samla liksom bättre och roligare material. Höja kvalitet. Ja, exakt. För just mer, nu så... Mer ingående, mer förklaring av vad vi gör, och absolut. Men nej, då. Du säger för mig att jag inte har tid och vilken ska du ta? Vi är inte så jävla många under taget. Och vår vlogg, det är inte vår primära del att vara... Ja, men det är inte våran, nej, men precis, det är inte vår primära del i verksamheten och det har aldrig varit och kanske aldrig kommer att bli. Förhoppningsvis kanske kan bli det en vacker dag, men då behöver vi mycket mer följare. Faktiskt inte. Nej, men våra önskemål är väl att hitta en klippare och filma. Ja, vi hade kunnat filma mycket, mycket mer själva om vi hade haft tid att redigera. Ja. Så någon som vi skulle kunna outsourca redigering. Men det hade varit fint med någon med lite öga som hade varit här och filmat lite grann. Nej, men alltså på riktigt. Finns det någon ungdom som ska ut på praktik kanske? Eller finns det en person som bara har ett intresse? Det var kul. Skolan heter det här. Så att, och sen får hon bara... Vi vill inte känna på den personen. Ja. Nu får vi se hur den här ljudkvaliteten blir eftersom det bankar och står ganska rejält. Men vi har inte smyckor på, så att det är som vanligt. Att det, är... Ja. Det här var inte tanken att vi skulle prata om. Nej. Men nu gjorde du det. Jag tycker det är asbra. Mm. Eller hur, Max? Ja. Men alltså, gud. Jo, men den här dörren öppen. Allt låter lika högt som när vi pratar. Max, det är jättesvårt. Jag hoppas att du tar med det här för att du ser så jävla taggig ut. Tack. Varsågod. Ja, men det är plast. Det är inte Milwaukee-verktyget som är problemet. Det är plast.